Här har vi då Miss Plant Island. Och hej och välkomna till Vargbokborg här. Och jag ska tänka att vi ser lite hur det ser ut på mina My Single Monster Islands. Där har vi Plant Island. Jag har försökt vrida en gas, men jag har inte blivit hårdare på mig. Det är bra. Jag blir lite... Hello.